Hej, mitt namn är Erik Renström och jag är dekan på medicinska fakulteten vid Lunds universitet. Nästa vecka är det internationella strokedagen. Detta vill vi uppmärksamma genom att lyfta medicinska fakultetens viktiga strokeforskning. Det är just forskning som ligger bakom de framsteg som ni kommer att få ta del av under hela denna vecka. Medicinska fakulteten är oerhört tacksam för det ekonomiska stöd vi får från Sparbanken Skåne i detta livsviktiga arbete kring stroke. Tack vare Sparbanken Skånes forskningsanslag, pris för masteruppsatser och forskningspris kan vi tillsammans förebygga stroke, minska dödligheten och ge de överlevande bättre chans till förbättrad livskvalitet. Hej, mitt namn är Rasmus Roos och jag är vice vd på Sparbanken Skåne. Stroke har utvecklats till en av vår tids folksjukdomar och får stora konsekvenser på flera sätt. Vi på Sparbanken Skåne vill göra skillnad och skapa en bättre framtid. Därför stöttar och investerar vi i olika projekt i vår region. Och vi vill stötta forskningen kring stroke och även passa på att tacka alla som jobbar med det. Stort tack för det fantastiska jobb ni gör och det genombrott ni upptäcker via forskningen. Hej, jag heter Björn Ekmehag och är förvaltningschef för Skånes universitetssjukvård, det vill säga sjukhusen i Ystad, Trelleborg, Landskrona och universitetssjukhuset i Malmö-Lund. Forskning är naturligtvis helt central för vår verksamhet. Jag tror också att många av oss har upplevt de grava konsekvenserna av en stroke hos en anhörig eller annan närstående. Forskning för att förbättra förutsättningarna för förebyggande metoder, för diagnostik, för behandling och naturligtvis också för eftervården, för rehabiliteringen är helt avgörande för att vi ska förbättra situationen för de som riskerar att drabbas av eller har drabbats av stroke.